Så där, jag ska förenkla det här. Jag tar först och tittar på vad som finns i parentesen och använder den här a upphöjt till x gånger a upphöjt till y är lika med a upphöjt till x plus y. Så det här är detsamma som parenteser då 6 och 6 det är samma som 6 upphöjt till 1. Så jag får 6 upphöjt till 1 plus x här. Inom parentes upphöjt till 2. Och det här är lika med. Och då tänker jag använda mig av potenslagen som säger det att a upphöjt till x gånger y är detsamma som a upphöjt till x gånger y. Sådär. Så då tar jag den här exponenten och multiplicerar den med 2. Så får jag 6. Så får jag 2 parentes 1 plus x. Sådär. Multiplicerar in 2 i parentesen så får jag 6 upphöjt till 2 plus 2x. Sådär.